Micke, hur har de här två dagarna som ni har tränat nu, hur har de här dagarna varit? Som vanligt skulle jag säga. Det har varit fint att komma igång. Sett förnuftigt ut på testerna. Killarna har gjort ett jättefint jobb i juli och många har tränat mer än någonsin och verkligen visat hur mycket de vill det här. Och det tycker jag att den här spelargruppen visar gång på gång och vi har många spelare som är i en väldigt, väldigt fin ålder för utveckling. Så att man märker att det är mycket motivation hos killarna. Om vi då tittar på förväntningarna på den här säsongen, vad har du själv förväntningar och vad har laget för förväntningar? Det är alltid lurigt så här tidigt att veta var man står, men vi har ju ett par riktigt stora och namnkunniga tapp i Elias Ellefsen, Skipper Göttu, Sebastian Karlsson och Gisim Salih som såklart kommer att kännas för oss. Men samtidigt så är vi vana vid att utveckla nya spelare och vi har en del spelare på väg som kommer upp och fram och vi är klart inte vi ska ha de förväntningarna på dem, men förhoppningsvis så är det många som utvecklas och våran ambition, vi kommer ju prata om den när det närmar sig, men tycker jag antagligen kommer vara någonstans runt omkring där klubbens ambition är, och det är att vara ett topp 3-lag i serien och ett lag som är med och slåss om det SM-guldet när det är slutspel. Så att vi får se lite längre fram. Det är mycket som kommer hända och mycket vatten som kommer in under broarna innan vi vet var vi står. Det blir ett träningsläger nu till helgen i Karlstad. Ett träningsläger som ni åker på där ni bygger upp mycket styrka, ni bygger upp mycket spel. Hur är Karlstad för er som lag? En fantastisk grej. Jättekul att vi har gjort det samarbetet med dem där uppe och att vi kan få visa upp våran produkt och vara med och utveckla handbollen även i andra delar i Sverige. Och superhärligt att vi den här gången också åker tillsammans med damerna och att vi gör det här ihop och visar vilken klubb vi är. Och det är fint för båda lagen att känna att vi är två representationslag och inte bara ett. Och sen så själva lägret är vråltufft och det är mycket av syftet med det. Det är hård träning och hårt arbete, mycket möten och mycket pannben. Och det gäller för killarna att visa vilka som har det där lite extra och visa för oss tränare vilka som man kan lita på när det blåser lite hårdare och när allt inte är så kul och när inte solen skiner så att säga. Så att det blir mycket att se när vi liksom börjar bygga laget som alltid det här lägret brukar vara en start på. Tack mycket. Tack.